Eller maskin. Hyr där proffsen hyr. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. Imorgon invigs den sista etappen av Utopia. Men vi var där redan idag för att se hur gallerian och de nya butikerna ser ut. Mer bilder från gallerian hittar ni i inslaget. En kvinna i 40-årsåldern i Västerbotten avled efter att ha drabbats av en allvarlig streptokockinfektion. Nu vårdas också hennes sambo på Norrlands universitetssjukhus med livshotande symptom. Det här är liksom den yttersta konsekvensen av när det kan bli som värst. Då kan även både barn, unga och gamla drabbas av svår grupp streptokockinfektion. I kväll drar Umeå Open igång med två mindre gratisspelningar. Nytt för i år är att festivalen sprids ut över hela stan med flera olika lokaler. Vilket innebär mer musik, men också gör det svårare att hinna med alla band. Idag fick Tobias Remes lämna Vita Kuben efter att ha varit inlåst i 24 timmar. Han mår bra och tack vare följare fick han 9 glas vatten. Och hetast idag är våfflan som sedan länge ätits på vårfrudagen som markerar övergången mellan vinter och vår. Mer nyheter och längre inslag hittar ni på vk.se. Hej på er!